是我的秘密。Hej allihopa! Hallå! Och välkomna tillbaka till vårt hem där det kanske ekar en del. Ja, men det gör ju det, för att vi har ju fortfarande inte fått upp några tavlor. Nej. Vi jobbar på det. Ja, det gör vi. Och sen jobbar vi på en till sak. Vi åker till Kroatien och Bosnien. Mm, det gör vi. Ja, vi, när ni ser det här nu så är vi nog där. Ja, där. Då har vi lagom kommit dit. Mm. Hur som helst så måste man ha med sig lite packning när man ska åka. Ja. Och det vanligaste är att tjejer har med sig mer än killar, så därför har Johanna en stor väska och jag har en liten väska. Precis. Och vi vill ju ha lite nya grejer med oss när vi åkte. Ja, vill vi. Så vi körde ett samarbete med Bonusway. Ni som såg förra videon vet hur det går till, men vi kan dra det lite snabbt. Mm. Bonusway är då en hemsida som man kan gå in på, där de har massa olika hemsidor. Och där kan du klicka på hemsidan du vill handla ifrån, så kommer du direkt till den och då handlar du som vanligt. Det enda är att du får pengar tillbaka. Ja, så handlar du någonting för exempelvis 1000 kronor, så kan du få 100 kronor tillbaks, 150 kronor tillbaks efter du har köpt det här, så kommer det in på ditt konto igen. Det står en viss procent liksom, ja, hur mycket man får tillbaka. Exakt. Ja. Så det funkar lite som en typ av rabatt också. Precis. Och det bästa är att det alltid är rabatt på de sidorna. Ja, så att man kan ju lika gärna handla via Bonusway om hemsidan finns. Och de har ju, alltså det är inte bara kläder de har ju mat, de har upplevelser, alltså de har allt. Rubbet. Verkligen allt. Och om ni går in via länken här nere och registrerar på Bonusway så får ni 100 kronor i välkomstbonus. Bam, och bara det är ju ett plagg liksom. Precis. Men hur som helst, vi ska packa i lite. Och jag tänker, eftersom du har så himla många plagg och det kommer ta sån jävla tid, så visar du upp två stycken varje gång. Ja, jag kan ju visa lite smått. Så får ni skriva i kommentaren om ni frågar någonting mer, eller undrar någonting mer. Precis. Men kan inte du berätta lite vad vi ska göra? Vi ska packa väskorna, för vi ska åka till... Jag menar, i Kroatien och Bosnien, vad ska vi göra där? Jaha. De här är Gustav avsjuk på dock. Ja, men så jävla snygga, de där kommer jag använda mig där nere. Hur som helst, mitt och pappas företag fyller 10 år. Vi har bjudit med alla anställda och alla respektive. Nöjd med den här? Ja, får jag låna lite. De här är från Nelly och de kan ni handla via Bonusway. Så därför åker vi ner till Kroatien först. Vi landar i Sabar, sen bilar vi ner till Split där vi ska bo i 4 nätter. Och sen har vi 2 anställda som är från Bosnien som är utanför Prishidor. De har hus i Kosarac. Så vi ska hem till dem och hälsa på lite och rundvandra där lite, typ. Ja, det ska bli skitkul. Ja. De här 2 kjolarna är från Forever 21. Någon undrar? Snygga. Mm, de var jättefina på. Mm. Så har ni idéer om vad man kan göra i Kroatien eller i Bosnien, så skulle jag vilja att ni kommenterar det här nere. För att vi kommer ju läsa kommentarerna och se dem när vi är där nere, och då kanske vi kan göra något som någon har tipsat om. Mm, precis. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra ju. Nej, och vi hoppas att vädret är bra nu. Jag tror det. Jag tror att det typ skulle regna en dag kanske. Ja. Men inte mer än så. Ja, jag lägger dem här i min väska. Nej, sluta. Den här är från Zalando. Det finns också, alltså Forever 21 då, och Zalando finns ju via Bonusway. Och jag måste bara visa den här från Zalando. Jag måste bara visa den här. Det var den där du sprang runt med igår. Jag vet, nej, det var det inte. Nej. Det var en svart. Ja. Den här är så fin. Den är tight men inte tight typ. Och så går den i hela vägen över armarna så. Den finns också på Zalando. Och via Bonusway då så får ni ju rabatt tillbaka. Jag är ju ett Nelly-fan. Så jag handlar kläder på Nelly. Så jag klickade hem de här snygga Nelly Scott-shortsen. De var jättefina. Ja, de satt skitbra på. Och de är grymt snygga. Så välkomna till Bosnien och Kroatien. Nelly Scott-shorts. Och de var från Nelly. De är från Nelly. Via Bonusway. Ja, alltså allt är via Bonusway. Men vet du vad det sjukaste är? Nej. Det är de här. De här fortsen. Kolla. Ja, de är så snygga. Hur snygga är inte de här? Det här kommer att bli årets sommarplåga, tänkte jag säga. Årets fetaste shorts för killar. Calvin Klein. Calvin Klein. Ja! Calvin Klein. Kolla, snygga. Ser ut som ett par typiska boxar shorts. Tror du att vi kan bada och sånt där nere? Tror du att det är varmt? Det är 18 i vattnet, vet jag ungefär. Orkar man det? Ja. Eller är det väldigt kallt? Nej, det var ju 20 när vi var i Egypten.
Ja, okej, okay. Det är lite kallare. Ja. Men de är snygga i alla fall. De, om ni går in på bonus och klickar vidare på Nelly så kan ni hitta de här med ett bra rabatt faktiskt. Mm. De, jag bara visar upp lite medan vi pratar, men de plagg jag kommer visa upp nu är från Boho. Via Boho. Ja, nej, men det ska bli jättekul och det ska bli kul att åka med ditt jobb och sen alla respektive. Mm. För att Gustavs killkompisar har ju tjejer som jag tycker om. Ja. Så att då kan man umgås med dem så slipper man vara med dig liksom hela tiden. Det ska precis. Bli jättenice. Det är gött. Ja. Och sen, vad var det mer ni då? Jo, sen är det ju faktiskt bara när vi kommer hem så är det 3 veckor kvar. Sen åker vi till Dubai också. Där kommer du få feta bloggar ifrån. Där kommer det bli skapligt sjukt. Det är så svårt att veta vad man ska packa med sig när man åker så här till typ varmt svensk eller svensk sommarvärme. Ja. För att man vet ju liksom inte, behöver jag det är lite lurigt. Tunna kläder eller behöver jag tjocka kläder? Vädret är ju som sagt lite ostabilt där nere, så jag valde ju med 2 par shorts då, och sen även ett par helt svarta byxor som är från Denim Jeans Makers. Dr. Demin. Yes. Just det, där står det. Det är bra med sig långbrallor och även tjocktröjor ifall, eller ifall det är kyligt på kvällarna, så är det, det vet jag. Ja, men det är det ju. Jag kommer nog ta med mig en jacka. Jag ska nog ha med mig lite av mina andra kläder. Alltså det blir inte en hel väska med bara nya kläder. Alltså så mycket kläder. Nej, vi ska packa. Vi ska packa in i lite annat ja. Också. Men här, den här har jag i både svart och gul. Det är en jumpsuit. Snygg. Det blir snygga outfitbilder. Sen den här hade jag ju på mig i våran welcome back video. Ja. Och det är jättemånga som har frågat vart den är ifrån. Alltså det här är den mjukaste tröjan och mysigaste tröjan. Alltså jag är så glad över den här och den är verkligen knallrosa. Det är massor som undrar vad den är ifrån. Ja, den är från NAKD. Mm. Och märket heter Schlimpen Ulrich. Ulrich. Schlimpen Ulrich. Jag vet inte om man uttalar det så, men det stavas så. Jag har den i storlek medium. Och den är stor. Mm. Men den ska vara så. Men, ja, den är så mysig. Alltså jag tänker att den går ju liksom så att du kan ha den som en klänning. Mm. Så den ska jag verkligen, verkligen, verkligen ha med mig. Så nu vet ni vart den är ifrån. Och det ska bli väldigt för övrigt roligt att åka till Bosnien. Mm. Jag har ju aldrig varit där. Du var ju där förra året. Mm. Men jag 2 år sedan. Var det inte förra året? Nej, vi var där med jobbet för 2 år sedan. Och hälsade på lite också. Och Bosnien var, alltså, det ser ju ut typ som här. Klimatet typ. Mm. Eller klimat, naturen såklart. Men det är fetare på något sätt. Favoritskor. Jag tror att jag älskar dem här mer än vad jag älskar dig. I alla fall lika mycket. Okej. Okay. Okay. Nej, jag skojar. De här är från Ted Baker och jag tror att de var från Boost. Och alltså de är så snygga. Svarta och så är det liksom blommor här. De passar ju till min väska. Skitsnygga. Jag har inte beställt så mycket som Johanna gör. För jag är inte samma typ av nörd som hon. Så jag beställer den här också. Den där var skitsnygg. Jättefin sommarfärg. Alltså, den här är också från Nelly. Allt jag köper är från Nelly. Och varför Nelly inte vill ha mig som modell, det vet jag inte. Utan det får vi fråga om någon annan gång. Ja, Nelly hör av Gustav. Ja, precis. Exakt. Vad fan? Går inget bra? Jag kommer att ta med mig ganska mycket skor och det är för att jag vill ju ta outfitbilder. Ni vet att jag är på G på att starta en blogg. Det är på G, det är på gång. Det är så här nära nu. Mm. Och därför vill jag ta massa fina outfitbilder. Då vill jag ha olika skor varje dag. De här är från Kendall och Kylie. Kardashian-systrarna. Asnya till en helsvart outfit. Jag visar skorna lite snabbt. De här är från Jeffrey Campbell. Asbra om det är lite sämre väder eller till vardags. Oh, wow. Visst är de coola? Mm. Lite bitchiga. Lite bitchiga. De ser lite stora ut. Ja, det gör de. Men det är ju svetsigt. Men du har ju lite klumpfot. Nej, jag är små fötter. Eller medelsmå. 43. Nej, det har mamma. De här också. Mm. Också snygga till både vardags och till fest. De funkar ju till både och. Det där är lite mer vardag. Ja, men de funkar ju till fest. Ja. Eller? Ja. Vad har du med? Ett par sista skor har jag. Och de är också från Topshop, det var de andra också. Shop of Top. Men jag har köpt dem på Nelly. Och de sista ser ut så här. Snygga. Mm. Så då har jag ju några skor till några dagar, så får jag plocka med några till. Mm. Men det var snygga. Ja.
Så det kommer bli jättesnygga outfitbilder, så får vi hoppas att... Vi hoppas det i alla fall om jag kan ta bra bilder. Ja, det måste du göra. Men jag tror att Emily, er tjej, är ganska duktig annars. Det tror jag. Jag har fått för mig det, men jag vet inte. Jo, hon är vass på bilder. Är hon det? Ja, det blir bra när hon tar oftast. Ja, ja jag tror att... Har du mer skor? Nej, det var allt jag hade skaffat via Bones Way. Nice! Mm. Så att man fick ju lite pengar tillbaka. Ja, fick man. Hur som helst, vi kommer ses i en vlogg och den vloggen den kommer vara från Kroatien och Bosnien. Ja, det kommer bli så kul. Jag vet inte riktigt hur många vi kommer lägga upp. Men... Jag vet inte heller, det är väldigt svårt att planera för att vi har inte en aning om hur funkar internetet i Bosnien exempelvis. Nej, och vad ska vi göra? Alltså vi har inte så koll men vi tar det lite som det kommer. Det kommer bli väldigt mycket att göra hela tiden så vi kommer inte ha hur mycket tid som helst till att sitta och redigera. Men vi ska göra vårt allra allra bästa. Men vi ska försöka få upp ett par stycken på veckan. Gud. Det måste vi försöka. Verkligen. Mm. Absolut. Kanonbra. Absolut. Så hur som helst, glöm inte bort. In på... Länken här nere. Registrera er. Få 100 kronor i välkomstbonus. Och sen kan ni shoppa hur mycket ni vill. Och precis. Och sen när jag fått pengar tillbaka så kan ni shoppa upp dem också. Och få tillbaka på dem igen. Ska ni fortsätta så? Ja, hela tiden. Ja. Och så får ni inte... Alltså tumma upp om ni är taggade för Kroatien och Bosnien. Yes. Och ni som är därifrån eller vart jag mycket, skriv gärna tips på vad man ska göra. Ja, och sen skulle jag också, vi har dröjt Dubai sen, men vi skulle ju behöva lite hösttips. Vart ska vi resa i höst och vlogga? Mm. Det kan ni också kommentera här nere. Kommentarsfältet till för alla. Och alla typer av kommentarer. Ja, ja. Förutom elaka kommentarer. Mm. Allt positivt är välkommet. Är positivt. Ja, mm. Så är det. Och allt negativt blockeras. Ja. Så kör vi. Yes, men nu måste vi... Ja, vi måste greja. Jag måste packa färdigt för att det här är inte allt jag ska med mig utan vi ska packa ner lite till och så. För vi åker redan imorgon. Ja. Mm. Och det är ju nu. Precis, vi är där nu. Ja. Så vi ses i nästa vlogg. Det gör vi. Ha det så bra. Hej då! Hej då!